fredagsmys. Idag blev det lugnt. Idol. Nere på ICA var inhandlat inventarier. En påse godis, sockerdricka och så lite hjärtan. Han har även spridit systemet för med ett par plastkit och lite sidor. Det är inte kattskit det heller. Sandra är inne och använder porslinet, så där kan man inte kunna använda resten av kvället. Även fast man är bronknade själv. Får vi gå ner i källaren om det ska skjuta. Jag vet inte vad man ska göra annars här innan. Christer och flytta imorgon hemma. Om man vill inte dricka för många jobb idag. Hjälpa han med soffan imorgon. Ja,